Vi på ICA vill ta ansvar. Efterfrågan på hemleveranser har ökat ordentligt i samband med coronautbrottet. För att underlätta för riskgrupper och alla som är sjuka så påskyndar vi på ICA vår lansering av vår måltidsapp ICA Pronto. I appen kan du beställa färdiglagad mat och varor från ett mindre sortiment som levereras direkt till din dörr från en lokal ICA-butik. Inom kort kommer cirka 60 butiker att erbjuda ICA Pronto och ambitionen är att cirka 150 butiker ska anslutas under våren. ICA Pronto bidrar med trygghet till alla i samhället. Vi vill att det är du som tillhör en riskgrupp eller är sjuk som använder den.